Hur känns det? Det är ju lite skönt att vi inte går kvar en dag till. Känns benen då? Känns det väl? Olle, gillar du när det är lite kärvt eller? Ja, men nu har vi haft lite kärvt i 4 dagar typ. Så då är man less på kärvt. Alltså den kortaste vägen är ju över ett berg. Ja, jag antar att vi faktiskt gör det. Jag har velat skjuta mer egentligen. Jag har ju haft någon mental spärr att jag har blivit sämre på att skjuta. Men det stämmer väl egentligen inte, men det är väl så mycket psykiskt det där också. Bommar man så känns det som att man helt plötsligt inte kan skjuta. Snyggt, Olle! Hur kändes det där då? Det var skitkul. Känns det som att din... Liksom, varför går du iväg? Känns det som att det du sa om att du tror att du har tappat det? Ja, det är tillbaks. Det är tillbaks? Ja. Se, du träffar ju allt. Nej, men det går inte att sticka under stolen med att skjutet är viktigt. Upphovsjakt på ripa i fjällen. Man får kanske inte så många chanser på en helg. Då vill då jag i alla fall vara så förberedd jag kan tills vi står där på fjällen. Ja, en sån här tur på skjutbanan eller liksom på en vändplan i skogen, det kan vara avgörande mellan hur många fåglar vi har med i säcken här. Tjena! Är ni packade och klara? Ja, men jag är rätt packad. Olle, hur ser det ut för dig? Jag håller på att ha säcken på ryggen. Känner, provar, testar. Hur ser det ut för dig då? Ja, men det ser bra ut. Jag har vägt säcken. Den var ju lite tyngre än vad jag hade hoppats på. Men vad hamnade du på då? 22,6. Oj, oj. Men det var ganska mycket mer då. 22 kilo är ju mindre än 40. Det är ju betydligt mycket mindre. Ja, men då siktar vi på att jag åker hemifrån strax efter 7 och plockar upp dig 14:15 då, typ Thomas. Det låter ju bra, då är jag färdig 14:15 då. Och natt sömn och stadig frukost, sen är man ju redo. Ja. Exakt. Ja, men så gott, vi ses imorgon. Jajamän. Gör det. Ja. Hej då. Tja. Hej. Skit i den. Den väger för mycket. Du menar att du får plats med allt du ska ha i den här? Riktigt bra jobbat. Det beror ju på om jag har med allt jag ska. Riktigt bra. Ja, ripjakten i fjällen, det är väl... Det ska ju säga att det är ju mest naturen. Byarna. Känslan att bara vara där uppe, där ute. Helt fri. Från allt. Som gör det så... Ja, men det är ju så trivsamt där uppe. Nu är jag här! Nu är jag här. Känns det bra? Ja, jag bara försöka ta oss iväg. Få ner oss allting. Och så kommer vi gå in därifrån, i dalen. Mm. Och så följer vi det där liksom. Till mot den där kärnan. Det har ju ändå blivit så liksom att... Man började ju packa jättelätt. Och så sen på slutet så blir det ju inte såhär, men jag slänger ner den. Jag tar den där också. Ja, men jag går ju igång lite på att Thomas och Olle får kämpa lite. Det gör jag ju. Det ska jag inte sticka under stolen med. Men jag tror att det kommer gå fin bil. Känslan att bara vara där ute. Vi grabbar. 4 dagar. Får se hur mycket going och hur mycket fågel det blir.
Känslan är bra. Det var jobbigare än vad jag trodde att cykla den här startsträckan. Planen just nu det är att runda topparna. Se om vi kan stöta någon fågel. Vi har ju inte stött någon än så länge. Men det har väl kanske inte känts så superhett heller. 20 i 4. Inte en fågel än. 1 kilometer upp till kamp. Och så skjuter vi några ripor på vägen. Svara upp tältet. Går en sväng. Dimma. Hitta igen dem nu. Jävligt smalt. Det såg väldigt smalt. Det ser ut lite som ett halvt liggande lag. Halvt då? Det blir smalt. Får vi se om det är platt imorgon. Så var bredvid mig som är platt. Och det var ju schysst. Typiskt Viktor. Det här kommer sova gott. Det känns bra. Ja. Vi får se då. Några timmar, hur det känns. Ja, kommer bli fint det här. Kolla. Jag är lite trött. Ja, jag är som ett dagsverk. Ja. Ändå så har vi inte gått jättelångt egentligen. Klockan säger 1,1 mil. Vi har gått så pass. Ja, då har vi ju ändå hållit planen. 3200 kalorier. Är det någon som vill ha fasaderna? Men jag kan spåsa nu. Äh, fy fan veckor. Vad blir det? Vad äter de här? Sjuka öppet. Jättegott. Fy fan veckor. Det var fan det billigaste jag var med om. En nötväg. Det är ju wasabi. Thomas är ju lite mer av en chilinötare. Det här är ju för de stora pojkarna. Nej, de sjuka pojkarna. Men alltså, vart ska vi hitta någon fågel? Ja, vad sa du? Ja, jo, absolut. Jag säger inte att inte, men det är ju som... Nej, alltså det var ju högt upp förra året. Ja. Det var inte mycket växtighet där, men det var ju de där små ställena med växtighet. Det är ju friheten, alltså det är ju jättesvårt att beskriva, men det måste ju typ vara den finaste typen av jakten som man kan bedriva, alltså. Jag vet inte om det går att jämföra med något annat här i alla fall. Det är just det här att du ser ju så milsvida och du känner ju liksom så himla liten när du är där, och du är ju utsatt för elementen och allting. Lite kaffe då, Olle. New days, new possibilities. Thank you. Du ska blåsa mindre idag, va? Mm. Jag tror att jag hörde en ripa i natt. Hörru du, jag var ju läge och tänkt där, men i fjol när du var ute så hörde ju Viktor ripa hela tiden. Vintra sitter ju ripa precis ovanför där vi tältar. Det var ju då jag höll på att bli järlskrämd. Vad var det som hände igår egentligen, när vi var på väg tillbaka? Igår kväll så avslutade vi ju med att Thomas stötte upp en ripa. Och sköt ett skott efter. Som han bommade. Ja. Vi har i alla fall hittat igen en fågel. Så nu är planen att vi ska fortsätta liksom längre bort från där folk har jagat innan. Kom här, Lima.
liksom den fysiska ansträngningen. Det, jag går ju igång lite på det, att det är lite jobbigt. Och sen miljön man är i. Det är ju något helt annat än att sitta på ett pass eller annan typ av jakt. Det här handlar ju mer om upplevelsen än eventuellt kött. Vad händer? Boom. 6 riper. Satte ravinen, flög ditåt. Kör vi väl efter dem då? Vi är ju nu typ där. Borde vi vara. Eller är vi längre då? Nej, jag tror vi. Vi är nog ungefär där. Här är väl trean, va? Ja. Alltså jag är lurar ju på. Vad har vi gått nu? Vi har ju inte gått ner den här rutan. Ja, men då forcerar vi vidare. Alltså. Men då tror jag... Det känns ju inte superhett här då. Jag tycker att det här ser bättre ut än vad det gjorde på avstånd. För att det är ju väldigt liksom kuperat och bäckar. Jo visst, det känns ju som, vad satt de i dem som du stötte då? Ja men bara i sånt här. Ja. Liksom, och stenar. Ja. Så att, det här, jag tycker inte det här känns dåligt. Nej. Men kul, alltså jag menar igår gick vi hela dagen. Och det hela kvällen. Avslutades med en ripa i, en singelripa i skymning. Det här känns ju ändå hoppfullt. Ja. Gratulerar! Tack! Ja. Vilket läge! Ah, shit vad kul! Ja. Så de är ju så vackra. Första i säcken. Ah, shit vad kul! Tummen upp! Nu börjar det. Nu börjar det. Stötte vi på ett gäng renar. Vi har sett dem lite på håll. Nu kom jag över krön så stod de och beta. De stod lite liksom i riktningen jag tänkte gå. Lite vid kors. Faller vi ner lite för de beta i fred. Så det är så vi ska jobba för att liksom kunna vara i fjällen tillsammans, tänker jag. Så de får beta vidare där uppe. Så går jag ner lite. Jag var i princip helt slätt. Mm. Det är en liten bit ner till en bäck. Såg ändå bra ut. Det är häftigt att vi har möjligheterna till sån här typ av jakt i Sverige. Och det är ganska outnyttjat ändå. Alltså det är ju många som är ute på fågelpremiären och det är många som jagar ripa i fjällen. Men det är nog inte så många som jagar det på det här viset. Det är mest dagsturer skulle jag tro, eller stugturer. Eller... Jag tycker att det här är, ja, det tilltalar mig och tar mig in långt i fjällen. Hur är känslan, Olle? Ja, det har varit lite kruskigt. Regnet faller och solen skiner inte längre. Det var ju skönt att få upp tältet. Väldigt. På morgonen regnade lite grann. Framförallt lägga sig ner en stund. Ja. Vila ryggen. Alltså och... även fast vi inte har så tungt så blir man ju trött av att bära. Hemskt. Nu har vi en ny strategi. Nu ska vi ha det här kampet. Så jagar vi eftermiddagen med dagsäckar, går längre bort. Det tror jag blir bra. Nu ska vi liksom runda och gå mot Skolken som är ju nästa sjö ovanför Korsvattnet. Så får vi se. Planen är ju bara kötta på. Nu går vi. Riktning ditåt. Någon fågel må vi få upp i alla fall. Ja, det känns ju lite tröstlöst. Gått en och en halv mil hittills idag. Vi hittade ju lite fågel på förmiddagen, men nu är det tomt. Nu är det dimma som ligger, eller molnen är väldigt låga.
vi får se vad vi klurar ut på någonting. Nu ser vi skolken. Jag har ju bara varit här på vintern. Då går ju skoterleden förbi här. Det här är ju vad jag brukar säga, the scenic route. Det är fin väder, då är det sjukt fint att köra förbi här. Vi hittar ju ingen fågel, men det är sjukt mäktigt att vara här. Det här är ju liksom vad ripjakten handlar om. Det är det här som ger liksom värde. Det ska ju vara lite kärvt. Alltså jag funderar nästan på om jag ska ha det här understället under. Uppskatta ju livet på ett annat sätt. Nu var det ju hemskt. Det blir ju jättetragiskt. Den här väger ju 5 kilo. Nu har det regnat sedan klockan 1. Vi är alltid blött. Vi lägger oss och sover nu och hoppas att vi vaknar till lite torrare väder imorgon. God morgon. God morgon. Har natten varit angenäm? Ja, det var bättre. Det var bättre natt igår. Det var blött nu, va? Men det var ändå bättre än väntat nu. Ja. Men nu... Blött och blåsigt. Nu, med lite kaffe. Utan ens kliva upp. Så känns det lite bättre. Det har i alla fall slutat regna. Nu bara blåser det. Mm. Och jag tror ärligt talat inte att det blåser så farligt. När vi väl har kommit ur tältet. Ja, men det är som jämngrått. Ja, bara vi har kommit igång så blir det här prima. Det här har jag i alla fall tolkat lite grann. Och det känns ju ändå lite sjukt att vi har tolkat lite grann här inne överhuvudtaget. Ja, det känns faktiskt. Det var som lite väldigt fukt i den här kängen. Varm och bo. Ja, det var som nästan så långt från det man kom. Mm. Det känns ju lite nu som att den sista askan ammunition kommer packa ner i botten. Har du känslan att vi kommer se att det är mycket riper idag, Dino? Jag tolkar det som ett nej. Viktor, du vet det här du sa i begynnelsen att det kanske var sista turen med tältet. Det hände en grej. Bågen har lämnat oss. Men det här fixar vi ju. Det här lagar vi. Strax. Blir det Royal Thai Chicken? Royal Thai heter det bara. Bäst för juli 2011. Är det inte bäst att spara den till middag? Om du blir klän på den. Nej. Det kommer gå fint.
Jag tyckte det kändes bra upp, ja. Kul för dig. Var det tungt eller? Ja, hon har grät eller jag hittade. Låg i fosterställning. Och bergsgeten har redan gått upp. Ingen. Attans. Ja! Här är vi. Sköt i varsin! Gratulerar, Olle! Tack! Shit, vad kul! Ja, äntligen! Riktigt bra! Äntligen! Olle, ta oss igenom vad som har hänt! Vi hittar ju alla riper, helt plötsligt. Vi hittar där de är, där de bor. Nu har vi, vet inte hur mycket vi har stött, 15 stycken kanske i olika grupperingar. Plus att vi liksom har stött dem i omgångar och gått efter. Och till slut så gav det frukt. Ja, det här är toppen. Thomas, han har skjutit 2. Vi har skjutit 1 och Olle igen. Sluta med nu att vi går 4 timmar. Utan någonting igen så är vi som lika nedslagna. Det är precis en flock om typ 20 ripar. Skitkul. Då var vi att slå läger här. Så vi tältar högt. Vi slår upp tältet på typ 900 meter. För det här ripen är. Nu ska vi reparera trasig tältstång. Vi får se hur det går. Ska vi prova att banka ihop den? Nästa igen. Och så tar vi en stripe. Och så tar vi en tejp över. Så. Det där håller. Okej. Jajamän! Frankenstein har återuppstått. Nu ska vi ut och jaga ripa. Ja. Det blir väl sista rycket för idag. Där borta är de. I det här stenskrabblet, bergsskrabblet. Jävlar! Vilken träff! Så de lugnar sig nu eller? Då tar vi dem. Vi
är lite besviken på mig själv på den sista ripan. Den där som bara fattar. Den som kom, vi gick förbi. Det var helt sjukt, det var ju två stycken. Den andra flög runt på halvet. Den såg inte jag. Nej. Men den var väl här uppe någonstans? Smakar fortfarande buljongtärning om det räcker med. Var det här uppe? Ja. Jag vet inte vart. Nej. Det yttersta målet, att se mer platser och uppleva mer. Jag tycker att det är häftigt att gå långt liksom, och uppleva stora delar av fjällen. Sista dagen. Det har varit en kall natt. Thomas har frusit. Thomas lät ju lite som pappa Rudolf. Ja. Efter tältnatten på husvagnscampingen. Århundradets kallaste natt. Men just nu är det ju otroligt fint ute. Men vet ni, nu ska jag ha morgonkaffe. Men du Viktor, det är många som undrar lite om den här frukosten. Ja, men det här är ju en kåsa kaffes frukostpaket. Till den här turen uppgraderad. Så nu är det 1 dl havregryn. 0,5 dl maltodextrin. Några matskedar blåbärssoppa. Typ 20 gram smör och en matsked limfrön. Det står man sig på. Mm. Och så ska det helst avnjutas. Här. Så här. Jag vet inte riktigt hur jag känner. Jag är tom. Tom på energi och... Och det var himla gött här uppe, men det ska ju ändå bli skönt att komma hem. Det är ju vemod och lycka idag tror jag. Vemod för att man vill inte åka hem, men samtidigt så vill man jättegärna åka hem. Det känns ju som att det här är liksom pricken över iet. Superfin morgon. Jättefin tältplats. Jag ska försöka idag titta mer på fjälltopparna och runt omkring och njuta mer. Och vara här liksom. Känns det, Olle? Försöker hålla jämna steg med bergsgeten Viktor. Det går inte. 4 dagar till fjäll så han löper fortfarande upp på backarna. Skulle ju bara gå hem mysigt. Men det är bara liksom att knata på. Ligger verkligen något i det där med att han ser oss plågas. Att han njuter av det.
den här. Åh. Vilka fjäll. Äntligen. Ja. Har inte många meter kvar till cyklarna. Hur känns det, Thomas? Nerför hela vägen till bilen. Hur tror du kommer känna när vi landar i bilen sen när vi är klar? Ja, då kommer man ju vara i supernöjd och supertrött säkert. Framförallt i bena och ryggen. Men man kommer ju ha ett gäng nya minnen med sig hem. Man vill ju liksom någonstans toppa fjolårets jakt också. För det var ju utan förväntningar när man gick in i det. Och så kom man liksom hem med superbra minnen. Att det var så himla kul. Det här blir väl sista sommar- eller barmarksturen. Nästa gång är här, då är det snö.